mitt emot Micke. Hälsar dig hjärtligt välkommen till ett nytt avsnitt av Mitt emot Micke. Och nu har vi förflyttat oss ut i verkligheten. Vi är i Åhus och beachfotbollen. Och jag sitter tillsammans med en stor svensk fotbollsspelare. Och ena halvan i ett väldigt känt tvillingpar fotbollsmässigt. Andreas Ravelli, välkommen till Mitt emot Micke. Tack så hemskt mycket. Sitter vi mitt i vimlet av fotbollsspelare, publik och allt annat i det här livet? Ja, absolut. Åhus Beach Soccer är en helt fantastisk möjlighet för oss att visa upp våra produkter och vårt sätt att sälja. Så det är jättekul att vara här. Ja, du är ju här i egenskap då av ditt företag som du har tillsammans med din bror. Och vi kommer lite mer till det längre fram. Men om du ser till ditt fotbollsspelande, hur ser det ut idag? Åker du runt på sådana här evenemang när du inte jobbar? Alltså fotbollsspelandet, det är ju väldigt, väldigt... Jag spelar ju ingen fotboll längre, knät i slut. Så att jag var med i en kändismatch i Växjö och spelade. Och höll i det laget gjorde jag. Men annars så försöker jag undvika spelandet. Så knät är ju i sig slut, så det är därför. Men vi är mycket ute på kuppor, event och visar upp oss och träffar oerhört mycket barn och ungdomar. Och det är ju så mycket energi och jättekul att få vara ute på det här sättet som vi är här. Till exempel på Åhus Beach Fotboll. Ja, du föddes ju 1959 och är 30 minuter äldre än din bror, och det är väl väldigt viktigt, misstänker jag. Ja, alltså, jag har varit före Thomas i allt. Landslaget också? Ja, både landslaget, U21-landslaget och med smålandslaget och med Östers A-lag och IFK Göteborg. Och först att gifta mig och skaffa barn och skaffa hus och jobb och bil. Och sen kom han ju lite efteråt och gör det lite bättre, men det får man ju ta eftersom man är storbror. Du föddes i Vimmerby, och det har du lite gemensamt med en stor svensk författare. En författarinna, kan ja, man säga. Ja, precis. Ja, jag tänker mest på Emil Lundberg och alla hyssarna ställt till mig. Men det är klart, Astrid Lindgren är ju därifrån. Och vi bodde där i 5 år utav min första 5 år av våra liv då. Sen hamnade vi i Åtvidaberg 1964. Så, och då blev pappa fotbollsläkare i Åtvid, och då blev det mycket fotboll för oss. Åtvidaberg var ju en fotbollsby och är fortfarande, med Facit som stor sponsor och Gunnar Eriksson som var Facit-chef. Han var även ordförande för Svenska Fotbollförbundet, och han drev ju detta stenhårt framåt. Så det var en fantastisk tid där vi spelade boll och fick uppleva det första mötet med fotbollen. Men fanns det någon annan idrott i ditt liv vid sidan av fotbollen när du var i yngre år? Alltså jag och min bror har hållit på med alla idrotter. Säg något vi inte har gjort, utan det är allt från tennis och friidrott till golf och curling och bowling och squash och badminton. Jag menar, you name it. Så, men det var fotbollen vi fastnade för. Det tyckte vi var kul och det roligaste. Det var därför vi satsade på fotboll. Men tror du det är viktigt att prova på så många idrotter som möjligt när man är ung? Jag förespråkar ju det, att spela och hålla på med så många idrotter som du kan, så du hittar just det du vill syssla med. Det är ju jätteviktigt. Och specialisering för tidigt, det tror jag inte på. Jag tror mer att man tröttnar på det tidigare, och det är risk för utmattningsskador. Så håll på med så många idrotter som möjligt och försök specialisera det så sent som möjligt. Det är min attityd till det. Men hur gammal var du när du då valde fotbollen på riktigt, så att säga? Jag var nog 16-17 år gammal faktiskt. Men när jag var 12 så hade jag bestämt mig för att jag skulle spela i landslaget, tyckte jag ju. När jag var 20 och 19 år gammal skulle jag debutera i Öster. Så då började jag träna på min autograf. Det var väldigt viktigt för mig. Skrev med tjejernas böcker i skolan. Det var kul. Men tror du inte det är lättare, eller var lättare för att hålla på med flera idrotter, eftersom idrotterna går ihop nu för tiden? Alltså ja, det stämmer ju vad du säger, Micke, där. Men just att fotbollen har ju tappat oerhört mycket. Men fotbollen börjar ju, om man tittar på ungdoms- och pojklagen nu, så startar ju de rätt så sent. Så att man börjar någon gång i april med träning, och sen börjar ju serien då sluta april, och sen så slutar man ju då i midsommar när skolorna slutar. Då lägger man av med fotbollen, och då uppehåller det som finast, och så börjar man någon gång i mitten av augusti,
Och så kör man till slutet av september. Och då, men fotboll har ju tappat oerhört mycket. Man tittar på innebandy, så håller man ju på med det från slutet av september till början av april. Så säsongen är så oerhört kort i fotbollen och det är inte bra. Men kan inte det ha att göra med också att det är en semester som kommer i vägen här på sommaren också? Jo, absolut. Det är klart att det har med det att göra. Men det är då ju planerna som finast egentligen. Mm. Och då är det uppehåll. Så det blir lite fel. På något vis har fotbollen tappat oerhört mycket mot de här hallidrotten. Som typ innebandyn växer ju något otroligt. Det blir bara större och större. Och det är till nackdel för fotbollen. Men kan det vara ett sätt det här där vi sitter idag nu med att fotbollen utökar sig i familjen med beachsoccer då? Absolut, både futsal och beachsoccer är jättebra. Det är ju komplement till den riktiga fotbollen, tycker jag. Och nu tar jag ju inte futsal. Futsalfolket säger ju att det är deras grej. Men jag tycker det är jättebra att man får andra möjligheter. Och inte bara på gräs då, utan beachsoccer tror jag blir jättebra att hålla på med. Men de här stora evenemangen, för jag vet att du också, ni brukar besöka handbollen, beachhandbollen här också. Betyder den väldigt mycket för idrotten att de finns när folk är lediga? Ja, alltså det här är ju ett sätt för alla att hänga med, de föräldrar och kompisar. Och ja, man förenar semestern då med fotbollen eller med handbollen, så det är ju superbra. Mycket, mycket bra initiativ. Din egen fotbollskarriär, den startade ju i Växjö då, Östers IF 1977. Berätta hur du kände då, du var inte så gammal då. Egentligen så började jag 1969 i Östers som 10-åring. Där började jag med spela pojklagen och följde ju alla pojklag upp till juniorlag, Östers B-lag och debuterade 1977 mot Landskrona. Borta. Det stod 2-0 när jag kom in. Det var en kvart kvar. Så gjorde Mats Aronsson 2 mål till. Så vi fick stryk med 4-0. Det var min första match. Sen blev jag ju... Sen spelade jag en match 78 mot Malmö borta. Vi vann med 2-1. Och Roy Hodgson... Nej, förlåt. Bob Houghton och Lars Laban Aronsson var ju ledare eller tränare för respektive lag. Och jag satt på bänken och kom in. Men jag hörde ju dem gapa på varandra. Jag undrar vad det var frågan om. Jag var 18-19 år gammal. Men sen blev ordinarie 79. I Öster. Och spelade där till 87. Men det året 78 så blev ju Öster då svenska mästare. Men du fick inte räkna det i din meritlista. Nej, på den tiden så var det bara 16 spelare som fick. De som hade spelat mest matcher, de fick då sin guldmedalj. Jag vet inte, nu för tiden får väl de som är med i truppen sin guldmedalj. Men det fick jag inte tillgodoräkna mig. Sen vann ju Öster Cup 77 med. Och det fick man ju inte heller då, eftersom jag inte hade fått spela några matcher. Men jag var med i truppen och satt på bänken och matcher. Men det räknas inte. Man måste in på plan. Men sen fick du ju 2 SM-titlar längre fram i din karriär. Ja, men 80-81 tog vi ju SM-guld med Öster igen. Och 83 var vi väldigt nära. Då spelade vi ju SM-final mot Blåvitt. Och 85 ledde vi faktiskt serien efter halva säsongen. Och 92, mitt sista år, då höll vi på att vinna ett SM-guld till. Men då tog jag Arkade framför näsan på. Det var nära. Men Öster var ju väldigt framgångsrika på den tiden. Vad var styrkan i föreningen då? Ja, alltså det är ju en ledande fråga. Men vi hade en väldigt stark ledare som heter Stig Svensson. Som visste vart de här otroligt duktiga förmågorna och talangerna fanns. Och framförallt var det ju här nere i den här omgivningen. Kristianstad, Göinge. Där han hittade spelare. Och även i närområdet till Växjö och han fick ihop ett bra lag och hade bra tränare som vi fick in i klubben då. Både Bosse Johansson och Lars Laban Arnesson och Hasse Backe tränade ju oss då. Så vi hade bra tränare, bra ledning och hittade det där just det fina med fotbollen. Hitta talangen i närområdet, det var ju Stig specialist på. Mitt emot Micke. Ja, du nämnde några tränare som du hade där, men jag vet också att när du kom upp i juniorlaget i Öster då, 76, så hade du en fantastisk fotbollsspelare som tränare, Gunnar Nordahl. Det måste ha varit en stor upplevelse. Ja, alltså man förstod ju inte hur stor Gunnar var om man var i den åldern, men nu i efterhand så han var en otroligt empatisk människa, väldigt, väldigt, väldigt snäll och alltså, han hade ju fortfarande sitt otroliga skott. Och på den tiden så hade vi ju en skyttekurs med Jan Lilldammar Mattsson i laget och de två träffade varandra där och Dammar fick otroligt mycket tips av Gunnar och Janne Mattsson vann ju skytteligan 3 år i rad.
Och Gunnar var ju en fantastisk människa och en bra tränare. Han kom ju efter Julie Gustafsson, så men efter Gunnar så kom sen Laban, och Laban fixade till spelet och hade lite andra tankar, organiserade upp spelet på ett annat sätt. Spelade mycket man-man på den tiden med Libro. Så det var intressant. Fina tränare, många som har gjort ett avtryck på mig. Framförallt Bosse Johansson, det är ju den som, han som lyfte fram mig då 79. Mm. Om jag backar bandet igen till Gunnar där, ja. Hur var uppståndelsen när han kom till Öster, minns du det? Ja, alltså, han kom ju efter Julie Gustafsson, också en gammal fantastisk mittback. Han var med i VM 58 bland annat, han var proffs i Italien. Så Gunnar hade en helt annan attityd. Det är klart att man förstod ju inte hur stor Gunnar var när man är i den åldern, som jag var då. Utan ja, han var en väldigt, väldigt, väldigt snäll och ödmjuk kille som tog hand om Öster på sitt sätt. Så det var mycket anfallsspel med Gunnar. Men det var inte så att det var många spelare som ville till Öster bara för att det var Gunnar Nordahl som var tränare? Ja, det är ingenting som jag kommer ihåg faktiskt, utan det är mer att nej, men det var en fantastisk stämning i klubben. Och jag menar, om vi tittar på Växjö nu så är det mycket hockey. Och det är lite grann fan som det var då med hockeyn som det var med fotbollen på 70-80-talet i Öster. Vi sa det att du debuterade då 77. Tre år senare så debuterade du i landslaget. Kommer du ihåg var och vilken match och hur det slutade? Ja, vi mötte Israel och jag kom med i en 20-mannatrupp. Och det var ju mycket träningar i Israel inför den här VM-kvalmatchen. Och egentligen skulle jag, Robert Prytz delade rum faktiskt. Vi skulle egentligen bara följa med och lära. Men det gick så bra för oss på träning så vi kom med i 16-mannatruppen. Så jag kom in när det var en 20 minuter kvar. Och matchen slutade 1-1 tror jag. Eller blev det 0-0? 0-0 blev det, ja. Och Hellström stod då fortfarande då på den tiden. Så då var man ju ung och var före Thomas i landslaget. Så han var jävligt avundsjuk på mig, jag lovar. Vet vem du byttes ut eller byttes in emot? Byttes in mot, jag vet inte. Någon slags Lie Larsson, kan det stämma? Thomas Nilsson i Brage, ja. Okej, han gick ut och jag kom in. Thomas Nilsson är alltså Lasse Nilssons pappa som spelar i Elfsborg. Ja, det visste faktiskt, nej, det visste faktiskt inte jag. Nu vet du det. Man läser alltid någonting här ju. Ja, hur kändes det efter den så kom du med sen i landslagssamlingar direkt efter det? Ja, sen var det var ju höst där. Det var ju, jag tror det var oktober, november. November tror vi spelade matchen i VM-kval. Och sen var det ju uppehåll. Och sen börjar ju matcherna. Jag tror vi hade någon inomhusturnering i Lahtis 81. Och då kom Thomas med. Och då var jag också med. Sen var jag med mer eller mindre från 81 fram till 89 i landslag, förutom lite skador som hade, då var jag inte med. Jag fick spela på alla platser utom forward och målvakt i landslaget. Okay. Kan du fatta? Innermittfält, yttermittfält, vänster, högerback, innerback, alla platser. Även där så var du på fler platser än Thomas. Ja, jag har ju alltid fått springa. Han har stått mest i mål och gapat på mig. Jag fick ju byta trumhinna varannan match som man spelade med honom. Men det blev 41 landskamper och 2 mål. Och då ska jag ställa frågan här. Minns du när du gjorde, eller vilka matcher du gjorde de här 2 målen? Ja, jätteenkelt. Bägge på Malmö stadion. Jag trivdes jävligt bra på Malmö stadion. Malmö FF, jag vet inte. Jag höll på att hamna där 84 faktiskt. Satt med pennan i handen på Cavalli Björkmans kontor och skulle skriva på. Men vågade inte. Jag gjorde en så kallad... jag gick hem och gömde mig. Mm. Jag ville inte lämna min bror i Växjö. Jag var lagkapten för Öster. Ingmar Erlandsson ringde mig på väg. Har du skrivit på nu? Sa han. Nej, jag måste fundera. Du är ju dum i huvudet, sa han till mig. Ja, för de vann ju 2 SM-guld och final. Ja, Roy Hodgson som tränare. Jag tog grip på det först och sen var det Roy Hodgson. Ja. Men vad ställer du för fråga? Glömde bort? Ja, jag ställde vilka matcher du gjorde. Men innan vi tar dem, ja. Så när du ändå pratar om det här med Malmö. Ångrar du idag att du inte skrev på för Malmö? Ja, det är en sak som jag ångrar. Alltså... Ja, vad hade hänt med mig där? Men Malmö FF hade ju ett fantastiskt lag då med Tern och Schwarz och Roger Ljung där Dahlin var med, Håkan Lindman, Masse Magnusson, Björn Nilsson, Kaspar Paukstad. Det hade ju ett jävligt bra fotbollslag. Så att, jag vet inte vad jag hade varit, men sen skrev jag ju på för Blåvitt 88, eller 78, 4 år senare. Men på tal om målen, det var Cypern hemma, vi var med 5-1. Då nickar in den, så vinner vi med 1-0 mot Polen och jag nickar in den bollen. Torbjörn Nilsson får en kanonträff med pannan. Det stämmer. Ja, sen tycker jag att jag ska ha ett mål till, men det får jag inte. Jag är också Polen, VM-kval 89.
där jag kommer in när det är en 10 minuter kvar. Istället för, vem fan var som spelade då? Jag kommer inte ihåg, men jag kom in och då får vi en frispark i 94 minuten. Så 1-1. Och jag säger till Tern, lägg den på straffpunkten, jag ska nicka in den. Och Jonas blev nästan rädd för mig, för jag hade redan bestämt det. Så då lägger han den på straffpunkten, jag får en kanonträff med pannan. Och bollen ligger på mållinje. Målvakten gjort en sån riktig kalasräddning. Och jag ska bara slå in den. Men vad hände? Niklas Nylén, Malmö FF, snor bollen framför näsan på mig och blir matchhjälte. Det var min sista landskamp, 12 maj 89. Firade du målet? Jag firade målet jättemycket, men det var ingen som kom till mig sen. Utan det var ju Jonas som mitt mål. Det var ju, men han, Niklas fick ju all uppmärksamhet. Mm. Sen kom han ju med VM-lag 90 då. Mm. Italien. Då hade jag varvat ner. När du nämnde Ingmar Erlandsson här precis, och i mitt förhandsarbete här nu, så det, när du gjorde ditt första mål så byttes du in mot Ingmar Erlandsson i 38 minuten. Just det, han blev skadad, så jag kom in som vänsterback den matchen. Geiten som han kallas för. Ingmar, mycket fin människa, och ja, det växer inte så många Ingmar Erlandsson på träden längre. Lagkapten både i Malmö FF och i landslaget. Det var matchen slut. Matchen slut, ja. Men han var ju han hade väldigt lugn och skön framtoning och pålitlig kille. Ja. Men det är också en sak, Malmö FF på den tiden som också hittade spelare i sin region. Jag menar, Ingmar är från Glimåkra. Ja, men det var ju Malmö hade ju Erik Persson där nere, och så var ju Bengt Madsen i bakgrunden där med, så att det ja, och bra fotbollstränare har alltså alltid Malmö haft, så att ja, tagit hand om sina förmågor. Men det var sådana som du pratade, Erik Persson och Stig Svensson, och sen har vi Stig Nilsson i Halmstad som också var den typen som Anders Bärmar i Blåvitt. Han värvade ju mig då 87-88. De fyra var ju speciella. Det är fyras gäng. Men det är klart att sådana växer inte på en heller, som jag sa innan med Ingmar. Att du har sådana ledare i en klubb som styr med järnhand. Jag tror det är jätteviktigt att du har en som bestämmer. Kolla på Manchester United med Ferguson när han försvann. Vad hände? Jo, men det blir som en skuta utan kapten. Och du behöver någon som styr ordentligt och bestämmer. Har vi någon sån i svensk fotboll idag som Stig Nilsson, Stig Svensson eller Erik Persson? Jag vet inte, det är så svårt att jämföra gamla tider med nu. Men det, alltså, allt utvecklas ju. Det är klart att det finns starka personligheter som styr upp saker och ting och tror på saker, vad de gör, och verkligen satsa allt. Jag menar, i Växjö har vi ju en stark kille som heter Anders Öhman som har lyft hela hockeyn där. Det är mycket tack vare honom. Han omger sig med rätt personligheter och bygger det här på lång sikt och vågar satsa. För det går inte att gå in halvhjärtat i någonting. Du måste in 110%. Kan det vara hockeyn som har gjort den här satsningen, att fotbollen har kommit lite på avsidan om man säger? För det är ju inte så som Öster har varit innan. Nej, jag skulle inte, nej. Hockeyn, nej, men alltså det är ju starka personligheter som driver saker framåt. Jag menar det, och sen får man inte titta för mycket i backspegeln. Titta framåt. Klart man ska lära sig av sina misstag, men titta framåt, utveckla. Alltså det är ju inte som det var på 80-talet eller 90-talet. Det är, vi är ju 2016 just nu. Och hur är det då? Hur ska du jobba då? Så det är en helt annan värld. Jag tänkte mer på att är Växjö för litet för två elitlag? Nej, det tror jag inte. Örebro har ju två lag. Jag menar, det är klart att det funkar. Det gäller bara att se till att man hittar rätt människor som driver det här. Nu är Öster på väg upp här igen. Alltså, vi leder ju Söderettan, Division 1 Södra. Så vi får se. Och gå upp i Superettan så får man ju se till att man verkligen satsar och håller sig kvar där. Du nämnde lite där när du värvades till Göteborg. Hur gick det till? Hur gick det till? Jo, det var så här att de hade ju vunnit UEFA-cupen då 87. Och Hussein skulle bli proffs i Fiorentina. Och Thomas Wernersson skulle sluta bli klubbdirektör ihop med Stig Fredriksson. Och då hade då Anders Bärman ringt till Stig. Och Stig hade inga pengar. Alltså Östersif hade inga pengar. Så ville då Bärman värva både mig och Thomas. Så Bärman gick ju till styrelsen och sa att ja, jag vill värva bröderna Ravelli. Och då slog ju styrelsen bakut. Nej, för fan, inte de idioterna. Det går inte att ta dit dem till Blåvitt. Ja, då sa Bärman, ta han som är lite lugna. För jag tar han som är lite lugna, han som är lagkapten. Syftar på mig då. Ja, testa honom får vi se hur det funkar. Och så spelade jag där. Gick ju dit, för kostade 1,2 miljoner. Stickan sålde mig. Jag fick ju inte
lingon. De pengarna gick ju rätt ner i Östers kassan. Så spelade jag ett år med IF Göteborg och vi hade Erik Thorsvett i mål, den norske landslagsmålvakten. Och vi släppte in 13 mål den säsongen, kom ändå två efter Malmö FF. En poäng efter. Och då året efter så gick ju Erik till Tottenham. Och då hade vi ingen målvakt igen. Då hade Öster trillat ur allsvenskan. Eftersom jag hade lämnat klubben 87 så åkte de ut direkt 88. Så du förstår. Det hjälpte inte att Thomas var. Nej, Thomas blev ju lagkapten efter mig, men det hjälpte ju inte, du vet. Och så åkte de ut och då hade vi ingen målvakt i Blåvitt. Och Erik hade gått och då ringde Ingmar, eller det ringde Ingmar, det ringde Thomas Wernersson honom. Och så frågade Thomas, kan du börja spela i Blåvitt? När kan jag komma, sa Thomas. Sen hamnade han där och spelade där från 89, spelade vi ett år ihop. Sen spelade han där till 97, tog 6 SM-guld med Blåvitt. Jag la av 89 sen på grund av min knäskada då. Så... Mm. Men hur är det att spela tillsammans med sin bror? För jag menar, syskonkärlek känner vi ju till. Och du nämnde ju lite där att han alltid skrek på dig. Ja, han ställde ju väldigt höga krav på mig. Och, nej, men vi visste ju exakt vad vi hade varandra. Vi behövde ens prata med varandra. Jag visste ju vad han var bra på, han visste vad jag var bra på. Och, vi var ju väldigt jobbiga individer på fotbollsplan. Alltså, det var som... Ta på sig en annan kostym när man var ute på plan där. Det var man ju vinnarskalle och man hatade för stryk och... Man gjorde inte alltid de bästa sakerna, det kan jag erkänna. Men det var just vinna. Vinna var så oerhört viktigt för oss. Mm. Och vi spelade väldigt mycket ihop. Och Thomas var ju alltid, om det hände mig något så sprang ju Thomas och skulle slå ner den jäken som hade varit på mig. Mm. Så han har varit lite mer beskyddande mot mig, jag vet inte varför. Nej. Ja. Nej. Och sen hoppar vi lite längre fram, ja. Där Thomas då i VM 94 blev hjälte. Hur reagerar du på det? Positivt eller negativt att han kom kanske mer i fokus än du? Nej, men det är min tvillingbror. Jag älskar ju min bror. Och jag är så otroligt stolt för allt vad han har uträttat. Och mycket tack vare det som han har gjort är att vi kan starta det här varumärket med Ravelli. Nej, men det var en helt fantastisk känsla när han tog de där straffarna. Det var ju fullständigt galet. Vi var i Borgholm och tittade på detta. Jag och min bror Stefan var en storbror som hette Stefan för 57. Och så matchen där mitt i natten och det blev ju straffar. Och då säger jag till Stefan, nu kommer Thomas ta minst 2 straffar. Vad hände med mig då? För det var ju redan kalabaliken innan där. Alla frågade mig hur det är med Thomas. Och på den tiden fanns det ju inte internet. Det fanns ju inte sms. Jag har inte pratat med honom på 4 eller 5 veckor. Ingen kontakt. Så att han tar straffarna, öppnar dörren i Borgholm och då skriker hela Borgholm. Stefan satt i kalsonger, vet du, och det var ju så varmt. Och solen sken upp så här, men det var supervarmt mitt i natten. Så vi gick duschade och gjorde oss i ordning. Vi gick ner på strand. Strand, hotell Borgholm. Klockan 1:30, 2:00. De stänger ju 1. Ja. Vad gjorde vi? Jo, vi var kvar där till klockan 6 på morgonen. Och dagen efter steg man upp, duschade, gjorde sig i ordning. Gick ner på Stortorget i Borgholm. Och så gick där med keps och glasögon och folk pekade på mig. Titta, där går Thomas Ravelli. Han tar sig från San Francisco till Borgholm på 8 timmar. Så det var ju galet. Och sen dess har det alltid varit så att jag blir förknippad med min bror. Mm. Så att, Nu börjar det faktiskt att regna här. Det? Ja, det börjar blåsa till här. Och kanske skulle gå... Ja, vi sitter kvar här lite till så får vi se hur mycket av regnet som når oss här. Men då har det gett dig positiv energi också. Thomas fantastiska insats och hjälpt dig i din karriär framåt också. Ja, med jobbet också. Ja, absolut. Alltså, det Thomas har gjort det har ju också gjort att hela våran släkt Ravelli har haft nytta av Thomas. Det är klart att man säger att man heter Ravelli efterhand så är det folk som reagerar. Och framförallt, jag liknar ju Thomas så mycket. Eller han liknar mig och en halvtimell. Så det betyder jättemycket. Sen har han ju varit mästarens mästare, men helt plötsligt. Han gör ju saker som man inte förväntar sig riktigt. Men där finns det en liten brasklapp som ingen vet om. Okej, vadå? Jo, när Thomas åkte ner där så hade han världens största resväska med sig. Okay. Och i den fanns jag. Så det är du som har vunnit mästarnas mästare? Nej, jag har gjort de jobbiga övningarna. Okay. Thomas har legat och slaggat på rummet då. Så har jag ju gjort de här jobbiga övningarna. Så han kunnat vila sig för. Så det är det som är riktigt scoop i den här podden idag? Du får inte berätta det för någon. Lovar du? Jag lovar. Det är mellan oss och Andreas. Men just mästarnas mästare, har du fått frågan någon gång? Nej. Jag ska inte vara med där överhuvudtaget. Nej, men för det första, min knä är helt slut. Och sen, nej men jag är inte tillräckligt. Jag är inte den kategorin. Nej. Utan jag har mina 2 SM-guld och mina 300 allsvenska matcher. Och det går inte att jämföra.
TV-programmen lite mer stillsamhet. Vem vet mest? Är du bra på kunskap? Ja, alltså det borde jag. Jag har ju varit med så här kändis-Jeopardy. Kom tre där tror jag. Eller vad är det? Sport-Jeopardy var det. Men, och sen har vi ju kört FC Nörd med ju. Ja, men det är kort. Det var ju en fantastisk resa som jag och min bror fick göra. Träna 14 killar som alla spelat boll i hela sitt liv. Mm. Så sjukt kul att göra det. Och, för de visste ju inte vad det där var. De visste inte vad inkast var. De visste ju inte vad straffspark eller offside. Ingenting. Så att få dem att tycka att fotboll är kul, och det var det viktigaste. Så vi gjorde ju om övningar, kallade dem för olika saker, som tjuv och polis och space invaders. Och då tyckte de det var jätteroligt. Och fotboll är roligt, sa de. Så tre av dem spelar faktiskt fotboll nu. Ja. Ja, för det är ett program som gick i TV4-koncernen, ja. Och det fanns ett program tidigare som hette FCZ som, ja, var ungefär samma. Och nu har det regnat så pass mycket, så jag tror vi flyttar in här lite och så tar vi och pausar, ja. Så kommer vi tillbaka snart. Du lyssnar på Mitt emot Micke, fast det vet du ju, för då har du själv klickat igång, Ellen. Då har Andreas och jag flyttat in i ett tält bakom kulisserna här och slipper det här. Det blev ju ett fruktansvärt oväder när vi satt där ute. Ja, vad tråkigt. Alltså, det här är ju svensk sommar, ja, i trippel bemärkelse. Vad tråkigt. Nej, men så är det. Men vi pratade om FC Nörd innan regnet drog över här i Åhus. Och jag sa det också att det fanns ju ett som heter FCZ, och sen har då TV4 startat detta. Det sändes då, eller spelades in förra sommaren om inte jag har helt fel för mig. Hur blev det du och Thomas? Ja, alltså de hade sett oss, Thomas och mig, när vi besökte Bröna Timmel en lördagsmorgon där. Och tyckte att det kändes som vi satt hemma i soffan och pratade med killarna. Det var så avslappnat och... Så hörde de av sig till oss och frågade om vi ville vara med och göra det här och bli coacher för de här pojkarna. Men vi tvekade lite eftersom ordet nörd är ju negativt egentligen. Men jag har slagit upp det både som synonymer, och är man nörd så är man otroligt duktig i något speciellt ämne. Och Thomas och jag är ju jättenördar i så fall i fotboll då. Så vi hoppade in i detta med väldigt, väldigt öppet sinne kan man säga. För vi visste inte hur vi skulle hantera killarna. Det var jättekul. Att vi fick göra det här och få dem intresserade och spela boll. Och som sagt, tre av dem har fortsatt med fotboll. Och det är ju fantastiskt. Alldeles spelat boll i sitt liv. För när man såg programmet då, framförallt det första programmet, så var det ju några som inte hade sett en fotboll överhuvudtaget. Fick man ju känslan av. Men hade ni inte träffat spelarna innan? Nej, vi träffade dem första gången då i samband med första programmet. Så man fick ju söka till det här programmet. Så jag tror det var 3 000 eller 4 000 som hade sökt. Och de här 14 tog de ut då. Så att vi hade aldrig sett dem förut. Hur är skillnaden då? Du har ju tränat ett allsvenskt lag. Du har tränat division 4-lag eller 5-lag eller vad det är. Skillnaden att få träna någon som är vuxen men ändå aldrig spelat fotboll? Alltså det viktigaste när man håller på med det här, det är att få dem att tycka att det är kul. För är du inte bra i någonting så brukar du inte tycka att det är kul, att det inte är roligt. Så vi fick dem att tycka att fotboll var kul och mycket lek. Ja, det var ju som träna 5-7-åringar. Så var mycket lek och på det sättet fick de intresse i fotboll. Och sen hade vi ju lite gästtränare där och ja, de tyckte det var jätteroligt. Och de fick utmana sig själva och vara med i ett lag. För de är ju mycket ensamvarga, de här killarna. Så att, ja, det var en jätterolig resa. Vet om det är några av de här spelarna som håller ihop idag som har kontakter? Jajamensan, de håller ihop och jag följer dem på Facebook och de har en egen sida där eller en sluten grupp där, så de träffas och pratar med varandra. Så de har jättekontakt och fått vänner för livet. Och du sa att några av dem håller på med fotboll fortfarande. Är det i organiserad form då? Ja, jag vet att Mattias där, han som var lagkapten, han spelar i ett lag som heter Å utanför Norrköping. Och Malte lirar också i något lag och Antonio spelar också i ett lag. Är det någon av dem som aldrig kommer spela fotboll igen? Ja, det finns några som aldrig kommer spela fotboll igen. Jag behöver inte nämna någon, men, nej, nej. Men alla fastnade inte riktigt, nej. Finns det planer på att köra en ny säsong av det här med dig och Thomas vid roret? Ja, alltså de har pratat om det att det ska bli en repris. Men det är ju 14 nya killar då. Vi får se vad som händer där. Kanske. Ingenting som spelas in denna sommaren? Nej, ingenting som spelas in nu. Nej.
Om vi går tillbaka till din egen karriär, så efter Göteborg, vad hände då? Efter Göteborg 89 och landslaget, då var jag tvungen att sluta. Doktor Svärd gick in och tittade i mitt knä och sa att det är slut. Ditt ledbråsk är borta, så du måste lägga av. Och då varvade jag ner i division 5, Lenhovda IF, spelande tränare. Jag skulle bara vara tränare, men jag kunde inte låta bli. Så då spelade vi där i femman och då vann vi den serien ganska enkelt. 88-13 i målskillnad, det kommer jag ihåg. Jag hade en kille som heter Jerry Gustafsson, gjorde 35 mål och 35 år gammal. Sen så halva 92 spelade jag fortfarande kvar i Lenhovda. Men jag var med i några uppvisningsmatcher. Bland annat så mötte vi Benfica i Värnamo för Jonas Tern. Det var en sån här resetmatch för Jonas. Och då var jag med i ett kändislag som Hasse Backe höll i. Så vi spelade 1-1 mot Benfica. Och efter matchen så kom Svennis fram till mig och undrade: vad är du någonstans nu för tiden? Ja, jag spelar en tränare i division 4. Är du spritt språngande galen? Sa han till mig. Du kan ju inte hålla på att spela här. Du är jätteduktig fortfarande. Och då gick det inte bra för Öster. Och Hasse Backe tränade Öster och spelade kvalsvenskan. Och då säger jag till Backe att jag kan hjälpa till i Öster. Och då säger Hasse att: men vadå, ska du vara ledare? Eller vad ska du vara för något? Nej, jag vill spela. Ja, för tusan, sa han. Det är klart du ska spela. Och 14 dagar senare så möter vi Gais hemma i kvalsvenskan. Och jag har spelat på elitnivå på 1,5 år. Spelar från början. Vi vinner med 3-1 och en kanonmatch. Blir utvisad de sista 5 minuterna. Sen spelar 11 matcher det året, eller halva året som är kvar, och får stryk en, Lyon borta i UEFA-cupen. Sen spelar hela 92 och då kommer vi två eller tre allsvenskan, höll på att vinna allsvenskan. Sen slutade jag helt och hållet och blev spelande tränare i Håmant då. Och var där i 2 år. Och sen 2 år till i Lenhovda. Och sen 97 blev allsvensk fotbollstränare i Öster då. Men då när du gjorde den här tillfälliga comebacken i Öster, gav det inte mer smak eller knät sig ifrån? Knät sig ifrån, och sen, jag menar, jag är 33 år gammal, nu räcker det. Då tyckte jag var alldeles för gammal redan innan. Så att, det kändes som det räckte. Jag hade fått barn tillökning hemma och jag hade ett jobb som var krävande. Så det kändes att det räckte nu. Men Thomas var äldre än dig när det gällde att hålla på och spela fotboll. Ja, Thomas höll ju på till 99. Jag tror han var 40 när han slutade. Men det är inte så konstigt, målvakter. Men han står ju bara i mål och tittar lite ibland. Men då vann han ju någonting över dig där. Ja, han spelar ju mera. Över 430 allsvenska matcher. Det är han ju mycket bättre. Men jag var först. Det är det viktigaste. Men när vi sitter här nu så är det ju juli månad. Igår så spelades det en semifinal i EM där Island förlorade med 5-2 mot Frankrike, eller 2-5 säger man. Vi har pratat om tränare, och där har vi ju en svensk tränare, Lasse Lagerbäck. Du har pratat om Hasse Backe som tränar Finland. Vad är det som gör att vi har så bra svenska tränare som lyckas utomlands? Ja, det är klart att det är viktigt med fotbollstränare och att du har... att du har vissa egenskaper. Jag menar, du ska fungera också i det landet och i det laget du befinner dig i. Jag vet inte om man kan säga att Sverige har utpräglat duktiga fotbollstränare. Jag menar, Backe har också varit utomlands i för sig, och Bosse Johansson har varit utomlands, och Roy Hodgson har ju varit i Sverige faktiskt. Så, jag menar, Svennis också. Ja, Svennis får vi inte glömma bort. Det är väl en speciell mentalitet vi svenskar har som gör att det funkar utomlands också. Vi är ju ett litet land, och vi nämnde ju här tränarna, men vi har ju spelare som lyckas oerhört mycket utomlands också har gjort, och även domare från lilla Sverige. Ja. Jag tänker mer på Island, det är 300 000, ja, invånare. Ja, men det är ju en engångs, ja. Det har bara hänt en gång än så länge. Nej, men jag vet inte, det är, Zlatan tar ju väldigt mycket plats just nu. Nu kör han sin sista race här i Manchester United. Sen slutar han väl. Men vi behöver lite fler spelare nu. Vi får se vad som händer i allsvenskan här nu. Om det dyker upp några talanger. Och även i landslaget nu när Zlatan slutar. Vad som kommer hända med landslaget. Det ska bli oerhört intressant att följa. Jan Andersson kommer lyckas. En generationsväxling är det ju nu när Isaksson och Zlatan och några till slutar. Ja, exakt. Det är ju U21-landslaget där som vann sitt guld där. Och vi får se, många av de spelarna kommer väl upp i A-truppen där. Som Oskar Hiljemark tyckte jag nästan skulle få spela lite nu igen. Men det fick han ju inte. Han var ju fantastiskt duktig mot Wales. Och Wales vinner Sverige med 3-0 och så ligger de och spelar semifinal nu. Så Sverige hade sin formtopp för tidigt. Men det har ju Sverige haft för också, det här med träningsmatch inför mästerskap. Men
innan vi går vidare på och snackar lite till om dig, du har säkert sett en hel del av det här EM-slutspelet som har varit. Hur vill du sammanfatta det? Jag tycker det har varit otroligt tråkiga matcher. Väldigt jämna matcher. Lite mål förutom nu igår då. Men inte, de tar ut varannat på något sätt, lagen. De individuella prestationerna får man inte se så mycket av heller. Och frisparksmål, jag vet inte, hade varit något frisparksmål. Bale gjorde väl ett? Ja, Bale, ja, då tycker jag var målvaktstabbe i och för sig. Alltså det är inte så kul fotboll som jag hade trott att det skulle bli. Kan det ha att göra med också, för det var ju de fyra bästa treorna gick ju vidare, så man var ju nästan klar inför näst sista, att man kunde spela lite på resultat. Ja, kan så vara. Nej, jag vet inte. Vi får se här nu Portugal tar sig till semifinal utan att ha vunnit en match. Mm. Så det är ju rätt konstigt med. Men de har ju inte förlorat här. Nej, men man ska ju vinna. Ja. Oavgjort. Och så straffsparkar. Det verkar vara ett jävla flyt. Ja. Det var lite synd om Italien faktiskt. De spelade ju en jävla rolig fotboll och väldigt, väldigt, väldigt organiserat. Jag tror Frankrike vinner det hela, det tror jag. Vi får se. Och det är ju så här att det här avsnittet sänds ju en bra bit efter EM, så då får vi verkligen se, så du hade rätt. Frankrike, säger du? Frankrike kommer vinna. Och vilka får de i finalen? Lite ångest nu. Ja. Nej, Portugal. Wales har också lekt färdigt nu, tror jag. Ja, det är Portugal vinner med 3-0 mot Wales. Då kollar vi det. Efter din fotbollskarriär så vet jag att du hamnade inom företag. Sålde glas eller var marknadsförande för glas? Eller hur var det? Ja, jag gjorde ju en civil karriär. Hade ett jobb på ett tyskt dotterföretag först. Sen var 4 år på Hästens sängar och öppnade upp Hästens i Österrike alldeles själv. Så att det var också en intressant resa jag fick göra där. Och efter det så var jag exportdirektör på Orrefors Kosta Boda i 6 år. Sålde glas, konstglas och dricksglas. Och, inte maskingjort utan munblåsta pjäser och produkter worldwide. Och sen sista 2,5-3 åren har vi nu startat upp Ravelli tillsammans då. Så otroligt intressant resa även efter karriären, min fotbollskarriär. Det här företaget då, Ravelli, vems var idén? Din eller Thomas? Nej, det var inte varken min eller Thomas idé, utan det var min danske vän och kollega. Han byggde våra mässmontrar både i Frankfurt och Paris, Fagerfors, Kosta Boda. Och det var han som kom med idén. Varför använder ni inte ert namn till något? Ravelli, det låter ju så jäkla bra av munnen. Det är ju som ett varumärke redan det. Jaha, sa både jag och min bror. Och ja, vi gav oss in i det här, och det här är ju produkter, allt från kallingar, strumpor, t-shirts till träningskläder och hemtextil och produkter för köket. Och då kan ju bara barn och ungdomar och föreningar, skolklasser sälja det här. Kom inte ut i butik. Paketen kostar 200 kronor och 55 kronor får ju lagen eller klassen behålla. En krona går till Friends, är också viktigt för oss att säga. Och att vi är väldigt måna om att det inte är något barnarbete och att det är miljötänk och hela den biten bakom också. En jätterolig resa, framförallt man är ute på kupporna och träffar alla de här barnen som känner igen både mig och Thomas, så det är jättekonstigt. Vi får skriva autografer och nej, men det känns fantastiskt kul att få ge tillbaks till föreningar och skolklasser. Men det är ju inte bara att starta ett sånt företag, för dels så fanns det företag som sålde ungefär samma sak, kanske inte i lika brett sortiment som er. Men det här med att det inte bara är att hämta produkter, utan det måste vara kvalitet också. Det måste vara ett enormt arbete innan ni hade den färdiga produkten. Ja, alltså vi startade upp det här 2013 på hösten, och 2014 sålde vi redan första gången på våren. Och det är klart att det har varit mycket, mycket jobb, och ja, vi har slitit stenhårt för att det här ska bli riktigt, riktigt bra. Allt från hitta leverantörer till bygga affärssystem och webbportal och hemsida. Och så att vi är ju inte färdiga på långa vägar. Vi ska växa och vi ska bli bäst. Det är vår målsättning. Så att förra året 2015 omsatte vi närmare 13 miljoner år två. Så det är ju riktigt bra. Och 6,5 miljoner gav vi tillbaka till skolklass och föreningar. De pengarna hade hamnat i butikerna sen annars. För nu har vi fått frågor från butiker. Fråga, ska ni inte ta ut sortimentet i butikerna? Och vi har sagt nej till det. Helt och hållet. Vad har ni för vision? Hur ser företaget ut om 5 år?
Ja, vi hade en plan, en femårsplan, att vi skulle omsätta 50 miljoner inom 5 år. Och i år är målet 25 miljoner, så har vi 2 år på sill för att nå de 50. Och sen ska vi då se till att vi ska ge tillbaks hälften utav våran omsättning tillbaks till butiken, eller till butiken, till skolklass och föreningarna. Det är våran vision och målsättning. Så att vi kämpar på. Stenhårt jobb, det är det som gäller ju. Hur stor andel är föreningar och skolklasser? För ni är ju ute och marknadsför er på kuppor som den här då i Åhus. Men hur många skolklasser har ni nått till än så länge? Skolklasser är ju väldigt svårt att nå, eftersom man kan inte marknadsföra sig på samma sätt. Så att vi kan säga att ungefär 60-40 ligger det. 60 med föreningar, föreningar och idrottslag, och 40% skolklasser. Så vi vill komma upp mer på skolklassnivå där. De vill vi komma åt. Men hur når ni ut där då, om ni inte får marknadsföra er? Ja, vi har ju kört radioreklam, vi har kört tv-reklam och vi är ju på hemsidan och på Facebook och gör riktade reklamutskick också. På det sättet så försöker vi nå skolklasserna med. Men hur många är ni som jobbar med Ravelli? För det är ju inte bara du och din broder. Nej, det är jag och Thomas plus en kille till. Plus 2 tjejer på kontoret och 2 på laget. Och så finns det folk som vi tar in när vi behöver, när vi har högsäsong. Och planen är väl då, eller målet, att expandera även personalmässigt? Ja, det är klart vi tittar på det. Men som sagt, vi har redan tagit oss in i Danmark. Och nu är målet att vi ska in i Finland också. Och sen har vi tagit in ett italienskt sportvarumärke i vår varuportfölj med, som heter Legea. De har vi fått agenturer för i Sverige. Och då ska vi ha möjlighet att ge föreningar både möjlighet att sälja våra produkter och köpa sportvarumärket Legea. Så vi har hela portföljen till dem. Så att det tror vi stenhårt på. Men jag vet ju att både du och Thomas kuskar runt på vägarna här, men tröttnar du aldrig? Alltså det där finns inte i mina tankar. Det är som på fotbollsplan. Du spelar i 90 minuter. Även i 94 minuten. Du ska aldrig ge upp. Och vi kämpar på. Och målsättningen är glasklar. Visionen är kristallklar. Vi ska bli bäst. Så är det bara. Vi ska vinna allsvenskan. Spela Champions League. Det är viktigt för oss. Slutligen, Andreas. Du ska få gå tillbaka till Di Monte här. Men du har pratat här om ett företag och vi har pratat om din karriär. Men kommer vi kunna se Andreas Ravelli som tränare någon gång framöver igen? Oj. Och då menar jag ju fotboll. Ja, eller? Jag förstår. Ja, du kan ju vara någon annan idrott också. Nej. Alltså jag känner inte att det var min grej faktiskt. På vilket sätt var det inte din grej? Nej, men jag tycker inte det var det. Alltså det var, för det första är det så oerhört många som har åsikter. Ska du vara fotbollstränare någonstans, så är det alltid någon som tycker något. Du får aldrig vara i fred. Du får 24-7 jämt telefonsamtal. Du är aldrig ledig. Du kan aldrig stänga av. Och jag tycker inte det är värt allt slit och uppoffring. Och sen, jag menar, jag är inte så fotbollsintresserad egentligen. Okej, det låter lite konstigt. Nej, måste jag säga. Ja, men jag gillar ju att spela. Det är det roligaste jag visste. Men titta på fotboll, nej. Nej, jag vet inte. Du går inte ner på idrottsplatsen en söndag morgon och tittar på en B-lagsmatch? Nej, det gör jag inte. Jag har inte varit och tittat på Öster, vet inte hur länge. Men det är ju tack vare det här jobbet där som tar så mycket tid. Nej, jag ska aldrig säga aldrig. Men just nu så känns det som projektet Ravelli med vårt klädprojekt. Både med Legea och Ravelli AB är ju jätteviktigt för mig. Så det finns inga andra tankar om att göra något annat. Ett stort tack, Andreas, att du ville ställa upp i min podcast, och nu ska jag släppa dig vidare så du får gå och hjälpa din bror. Men vi hann ju med, du pratade ju innan om det här att en del har svårt att se skillnad på dig och din bror. Och från det vi gick när det regnade hit där vi sitter nu, så var det 2 stycken som trodde du var Thomas. Ja, det är inte första gången. Och inte sista heller. Nej, men det är jag är så van vid det. Så jag säger ju alltid att nej, jag är inte Thomas, jag är Andreas. Och undrar om jag spelar fotboll också. Mm. Jag säger att jag har gjort det. Ja, du har också varit målvakt, säger de då. Nej. Men då säger jag, om jag var målvakt och Thomas var målvakt, vem skulle stå utav oss? Vem stod varannan match? Eller hur? Det skulle ju inte fungera.
Så det, nej, men det är mycket, det är bara jättepositivt, fantastiskt roligt. Och det är klart man får lite social fobi ibland, och då skickar jag ut min fru och sitter kvar i bilen. Ett stort tack Andreas, tack så mycket, sköt om dig. Tack snälla, tack tack. Du har lyssnat på podcasten Mittemot Micke som produceras av Loomi Media.